trail of heat behind you. All cabin baggage must be left. Vad gör vi nu? Förbered oss för jakt. Prova snöskor. Gigantiska snöskor. Mm-hmm. Imorgon blir det... Tjäder. Åre. Då gick jag fram och så gick jag fram Thomas att han skulle komma. Och så gick jag ut så här 15 meter och satt en 50 meter närmare. Då stod jag bara helt stel. Och så sen vände jag mig om mot Thomas och så här. Så här pekade och Thomas han bara... Oh.
som har hänt idag, Tobbe? Jag skidade. Smyger på en kärna. Men den flög iväg. Jag flaktade.